Vad gör du, Adam? Nu är det så här, va? Ja. Vi har kört den svenska klassiken. 1 kilo potatismos, 1 kilo lingonsylt, 1 kilo köttbullar. Idag ska vi köra den danska klassiken. Ja. Då kör vi 10 korvar, 10 pölse, 10 bröd, 10 Carlsberg. Mm. Gott. Nu så att vi står vi här och liksom gör i ordning. Packar upp, så att säga. Ja. Och det man har i en sån här dansk klassiker är ju rostad lök, ketchup och senap, va? Amen. Ja. Och sen har de den här konstiga idén att man inte har korven i brödet, utan man istället har den vid sidan om. Precis. Och nu gör vi som danskarna säger. Det gör vi. Ja. Vi är i danskarnas liksom händer här. Ja, danskarnas värld. Danskarnas ordelag. Ja, det är som fablernas värld fast med danska. Ja. Nu är det ju slutfasen här. Och som ni ser här så är korvan lite olika. Och det beror på att Adam han kör vinekar då, och jag kör ju fortfarande så här vegetariskt. Jajamän. Ja. Så snart är det dags att äta och dricka upp. Ja. Då står vi här bakom två stycken danska klassiker. Jajamän, det är 10 pölse, 10 Carlsberg. Det är det. Och vi har ingen tidsbegränsning idag, men vi har en timer som visar hur lång tid det tar. Precis, så att ni där hemma kan pröva på det här. Mm. Och det är valfritt om man vill ha alkohol eller inte i ölen. Vi kör alkoholfritt idag. Vi kör alkoholfritt idag. Det är inget att vänta på, nu kör vi. Och där gick startskottet. Ja, vad härligt. Jag jobbar med här för mig. Ja, jag börjar bak. Så tar jag upp. Så. Det smakar inte lätt då. Jag vet det. Det är mättad bra den här. Mättad jättebra. Då går vi på nästa. Åpner. Vi får be om ursäkt om vi rapar mycket idag. Ja, jag förstår inte varför de inte har brödet. Alltså korven i brödet. Nej. Mm. Korkat. Har vi några danskar ut som tittar på oss så kan ni ju kommentera varför ni inte har korven i brödet. Precis. För du gillar väl att ha korven i brödet? Alltså grejen är att jag längtar ju varje gång jag har ätit. Så jag vill ju... Äta. Äta, ja. Sen här är kortet spänner i magen. Men. Känner du det? Men. Båda inte gott. Det här. Det är 2 pilsen ner då. 8 kvar. Okej, jag tar kvar. Åpne. Jag ser att du kan öl. Det är mycket trevligt att dricka så här när det är fredagkväll och liksom bara, okej, men det är gott med ett par öl idag. Mm. Nu känner jag inte riktigt så. Jag kan ha lite tekniska problem här. Ja. I vanlig ordning ska vi säga. Amen. Jag känner ett sånt fruktansvärt buktryck. Jag med. Usch. Mm. Maten är god. Ja. Det är mest flytande som är utmaningen idag. Mm. Det blir så tungt ändå. Vad man är lite bra väg om man äter någonting. Korv. Nu är vi snart 50% in här. Ja, en bit kvar. Hur känns det då i magen? Det, alltså, jag vet inte, men det är kolsyran i den här, den spänner bra. Jag är inte alls orolig för maten. Nej. De här gröna rackarna. Den luringarna. Ja. Så att det är väldigt bra smakbetyg till de här alkoholfria ölen. Det är väldigt god. Ja, det gör. Men god är det. Men god är det. Det är ont i magen. Det är spännande konstigt nog. Men det är frågan om det är för att vi... Har vi tappat formen? Jag ska ta mig en korv. Ja, gör det. Jag ska ta mig en tiondel av en dansk klassiker, tänkte jag. Nej, en tjugondel. Jag tar bara korven. Kör nästa korv. Snart hälften kvar. Ser så jävla svårt. Han blev så tyst. Alltså jävligt tråkigt. Ja. Han har blivit helt... Han ser ut som den i Fantastic Four. Mm. Vet, han är en stenmonster. Nu har man sänkt ett par bilar. Hur går det med ölen? Ja, seg. Korven då? Jag bättre. Jag har bara tagit en liten klunk. När du tittar så, vad hoppas du hitta? En tom flaska eller? En tom flaska, ja. Men den var väldigt full. Det är 10 pers. 10 pilsner. Amen.
Det känns så löjligt att säga bärs om den här. Ja. För det är inte bärs. Eller det är ju det. Det är vatten som smakar öl. Doppa ner på den här. Vad blev det nu? Tysk. Tysk klassiker. Jag vet inte om jag skulle ge mig på en kall. Mm. Vilket ljuvligt bröd. Helt okej. Ja. Så fort jag satt i den här känner jag, åh skönt, en är över. Men då vet du, nej, det kommer inte den här nu. Mm. Inte sugen på den här killen. Skål. När du brukar den så är det ju över hälften då. Känner jag börjar bli lite simmig i blicken. Det är någon alkoholikt detta, så att det ska inte göra så mycket. Även om det är en halv procent. Men det kan också vara mycket vätska. Mm. På samma gång. Blir man lite simmig. Mm. Oh. Äcklig korv. Nu tänker man ofta så här. Ja, men det är bara fyra kvar, men jag har druckit sex, det är inga problem. Ja. Men den här kurvan. Kurvan. Mm. Om att bli bara full i magen. Ja. Den går ju väldigt brant upp i slutet. Ja, jag ska ta mig en god öl. Hur mår du? Jag känner mig lite gravid. Om man har unge jul av korv, bröd och öl. Men det går bra annars. Mm. Nu känner man av den här vätskan. Mm. Vätskan. Man är börjar bli så här ofokuserad. Ja, otörstig. Kör. Ja. Det ska bli gott med kolv. Du sparar kolven nu. Du äter den först. Ja, men. Korv. Vad ska jag äta nu? Korv. Men du får en andra där. Du har två korv nu. Varför? Korv. Ta en halv korv på dig. Det är för fan skitgott det här. Amen. Gott. Det känns lite som de första filmerna jag spelade in detta. Ja. Bara står och tuggar. Det blir bara tutta och tutta. Väldigt märklig mättnad detta. Den satte sig efter en. Ja. Och sen har du typ legat kvar där. Eine Obe. Bitte. Hur många solar? Inte 7000. Nej. Fyra. Och korven? Just nu två. Brotten då? Den är god. Två. Två bara? Mm. Tre. Lågt betyg för brotet. Åh. Nu ska jag ta mig en korv. Gör det. Gott. Fan, det var tre öl kvar här bara. Jaha. Skål. Sänker den. Gör det. Jajamän. Nej, vänta. Sista nu här. Ölet. Och korv. Gillar ni korv där ute eller? Tar du det här? Ett litet taggat bröd på det. Braten. Ja. Mm. Mm. Behöver jag inte vätska hemma? Du har bara två kvar. När du har fått i dig den här ölen och den här korven så har du fått i dig 80% av en dansk klassiker. Nu har fast materia ner. Bara vätskan kvar. Satan. Nu är det inte gott. Skönt. Det var en dansk klassiker. Tungt. Ta den mitten. Triumfbågen. Har du två? Behöver du inte mätt nu? Ja. Jag blir mättare bara se på dig. Medan Adam står här och trycker i sig korv. Jag tänkte vi kan väl lika gärna kolla om det här har, de här alkoholfria ölen har någon som helst effekt. Bra att veta. Om man som inte är ute och kör bil här. Jag tror ju att den kommer visa någonting. Noll. De har rätt. Det är rätt.
Inte en... Ingenting. Då dammar vi av drägen i onödan. Vad tycker du hittills om den dansiga klassiken? Jag gillar inte den jättemycket. Det är så. Nej. Det är så jävla jobbigt att blanda vätska med mat. Ja. Kör. Ja. Kör. Få ett psykbryt nu. Nu var det där jävla brödet eller ölen så det var en kvar. Oj. Oj. Här har vi den. Alltså korven är... God. Nej. God eller? Inte nu. Äcklig. Ta den först. Skit att svälja. Kan vi inte bara svärdsluka den? Jag vet inte. Öl här uppe. Jaha. Han åker ner i poolen. Ja. Doppa ner han i poolen. Uff, det luktar korv. Uff. Skölj korven. Uff, det stinker. Det luktar jävla mycket korv. Jag osar. Drick. Drick. Korven är seg ändå. Ja. Men nu är det slut med korv. Det är bara lite bröd, lite öl. Eller bråt. Och pils nu. Denna var ju, tycker jag, mycket tuffare än den svenska. Ja. Alltså, det låter inte mycket med... Alltså 10 öl. Men det är att när det blir så jävla mycket vätska i magen, då är det svårt att äta. Ja, dels är den kolsyrad, sen är det ju, det är ändå 3,3 liter var. Plus att det är all korv och all bråt. Det är att korven, de här vinerkorvarna, smakar ganska mycket vin. Viner när det väl, när du är jättemätt. Ja. Innebär 1,15. Lätt. Där har du en dansk klassiker nere. Känns bra, va? Nej. Nej. Nej, gör det inte faktiskt. Sådana rysningar av all vätska. Mm. Det var det. Det var faktiskt. Det var det. Mm. Det var det. Men, tungt. Alltså, ja, tungt, ja. Ja, och det är som sagt, all den här vätskan, det gör att brödet sväller och allting blir väldigt, väldigt tråkigt bara. Men det var allt. Så ses vi i nästa klipp. Det gör vi. Hej. Hej.